kusten. Mm. 5,3%. Ja, det var ett tag sedan nu. Vi var helt enkelt sugna på varsin öl idag alltså. Och ett på nätet, andra som gjort klipp på den här har gjort reklam för den. Man har sett reklam för den. Och det är klart man blir nyfiken. Så fin skumkrona. Vi får väl se hur den här smakar rent ut sagt. Jag var värd det här. Kanske inte 100% ljus, men ändå. Ibland måste man ju offra sig. Det är inte så ofta. Ja, men helt klart värt sina pengar. Ja, vad säger man? Skål på er. Det är ju så bara tisdag, det är semester, men det funkar. Ja, men tack för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas för att ni gör idag på ett eller annat vis och inspirera er till både det ena och det andra. Kanske inte köpa alkohol, men ibland måste man faktiskt, ja, precis, vika hädan. Och köpa sig en kall pilsner. Man är värd det ibland. Så ses vi i ett kommande klipp, jag lovar er. Ni får ha det. Tja.